Hejsan. Vi har tittat på några exempel med Newtons andra lag och så vidare. Vi har en uppgift där vi har en person som hänger i en vajer och sen så vet vi att han väger 76,5 kilo. Han har en acceleration uppåt på 1,3 meter per sekund kvadrat. Det man söker är egentligen vilken kraft den här personen dras uppåt med utav FL, och L har jag betecknat med lina, så kraften är en lina. Så det man måste först göra i sådana här uppgifter är att frilägga, alltså rita ut gubben med de krafter som verkar på den. Och om vi ritar en gubbe schematiskt så här, så ritar vi en nedåtkraft. Och den nedåtkraften måste vara Fg, som är gravitationskraften på gubben. Han väger en viss massa, eller han har en viss massa, så då har vi en tyngdkraft på mg nedåt. Eftersom den accelererade uppåt i vår fråga så vet vi att då måste vi ha en kraft Fl uppåt. Så det vi kan börja med att skriva upp i de här tillfällena, det är vad vi känner. Vi känner att han har en massa på 76,5 kilo. Han accelererar med 1,3 meter i sekund kvadrat uppåt. Sen kan vi skriva upp också vad vi känner för lagar. Vi vet att Newtons andra lag, den beskriver hur saker accelererar, alltså ändrar sin hastighet. Och den är ju då den resulterande kraften på, i det här fallet, personen, är lika med massan av personen gånger accelerationen. Och om vi då skriver upp, vad är då Fres, den resulterande kraften? Jo, det är ju kraften från linan som verkar uppåt. Men så är det också minus mg som verkar neråt. Och det är den totala kraften som verkar på personen. Så om vi kombinerar ihop de här två formlerna så kan vi byta ut Fres till att ha Fl minus mg i Newtons andra lag. Och då får vi följande. Fl minus mg, det är massan gånger accelerationen. Och vi vet ju då att accelerationen vi har är 1,3 meter i sekund kvadrat. G, ja, det är 9,81 och massan är känd. Så det enda som är okänt är kraften på personen från linan. Så det kan vi då lösa ut i den här ekvationen som det ser ut nu. Det vill säga Fl, då får vi ta minus mg, eller plus mg på båda sidorna. Så ser vi att vi får massan gånger accelerationen plus mg. Det vill säga, om vi vet att accelerationen är 1,3 meter per sekund kvadrat, ska det stå där. Så stoppar vi in då massan 76,5 gånger 1,3 plus 76,5 gånger 9,81. Detta blir då Newton. Så kraften på linan, eller från linan på gubben, blir då 850 Newton. Om vi tittar vidare på samma uppgift, fast vi antar att personen åker med en konstant fart helt plötsligt. Konstant hastighet. Med konstant hastighet så betyder ju det att summan av alla krafter på personen måste vara noll, för då accelererar inte personen. Och vilka är krafterna? Vi kan rita ut dem igen här. Ja, vi har Fg är lika med minus mg. Fl, det är kraften från linan på personen. De här två måste ta ut varandra nu, annars så skulle personen börja på att accelerera, alltså ändra sin hastighet. Det betyder ju att gravitationskraften, eller vi skriver upp det så här, Fres, alltså den resulterande kraften på personen, är noll. Och den resulterande kraften är ju kraften på gubben från linan minus mg. Och det ska vara noll. På det här sättet så ser vi att då kraften på linan måste vara lika stor som mg. Och i det här fallet så blir den då 750 Newton.